Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska ni se något riktigt roligt, som vanligt. Det är så här att jag testar en challenge och det är färgen på min glider bestämmer färgen, eller rarityn på vapna. Så får jag en grön, rarity grön färgad glider får jag bara ta upp gröna vapen. Får jag blå får jag bara ta upp blåa och så vidare. Och det intressanta här är att det är svårt att veta vilken färg glidern är, så att du som kollar, kolla om du vet, om du visste alla färgerna på de här glidersarna. Det är ganska intressant, för det finns ju massvis med gliders som man inte har någon aning om. Och gillar ni det jag gör här får ni bara tumma upp videon, lämna gärna iväg en subscribe om ni inte är subscribade, och klicka på ringklockan så att just du får notiser när framtida videos släpps. Adda mig jättegärna på mina sociala medier. Glöm inte att använda min supporta creator code också, för det hjälper mig otroligt mycket att fortsätta med det jag gör. Så hoppar vi in i videon. Ha det gött. Nej, glidern bestämmer skinnet. Nej, jag säger fel hela tiden. Glidern bestämmer färgen på vapna. Så att jag behöver er hjälp. Du som kollar. Vilka färger jag får ta. Vilken färg min back eller min glider är på. Okej, denna här. Vi tar ut den. Vad är detta? En fågel. Vad är det för färg på den? Grön, guld, epic, lead. Va? Ni skriver ju allt. Nej. Nu skriver ni allting. Hallå. Ni har sagt allt. Luke, kan du detta? Är du 100 på detta, Luke? Att den är lila? Okej, jag ger Luke en chans här. Många skriver grön. Men om Luke skriver lila så testar vi lila. Och sen ska jag kolla om det stämmer. Okej, hur fan ska jag hitta lila vapen? Det är grön eller lila? Nej, ska vi säga att den är grön istället? Nej, okej. Det är faktiskt... Lea skriver grön. Nu tar vi grön på denna. Denna är grön, denna är glidern, okej. Okay. Det är så många som skriver grön, så vi kör grön. Jag litar på er. Jag litar inte på Luke längre. Okej, okay, så jag får bara använda gröna vapen då. Men all healing och sånt får jag kolla. Eller får jag använda? Kolla, det är väl bara gröna vapen nu, bara på det. Okej, okay, men vi hade ju en kille här. Det var fler som skrev grön, så att vi kör på grön. Nej, jag tappades ner. What? Nej! Nej! Wow, jag dog första som hände. RIP. Nu ska vi kolla här vilken färg det var. Okej? Okay. Okej, okay, bra jobbat. Alla ni som skrev grön, bra jobbat. Ny glider nu. Jag ska landa där. Holy hedge. Okej, okay, var beredda. Vad är detta nu? Ta en titt. Boom. Den med massa ljuskorn. Eller vad säger jag? Den med snöflingor. Vilken färg är det? Grå. Okej, grå är det. Många visste att den var grå. Hur fan vet ni det, streamen? Alla skriver grå. Ja, där har vi en grå. En grå. Den får jag ha. Det är bra. Nu kör vi. Okej, så att det bästa jag kan gå för nu är väl en grå tack. Där har vi en grå pump. Alltså nu, detta är ju typ de bästa vapnen jag kan ha. En grå AR kanske jag med vill ha. Men annars är jag liksom komplett. Oh my god, Mr. Pump. Rest in peace. Får jag använda traps? Eller får jag bara använda traps när det är grått? Nej, det är grönt menar jag. Eller räknas traps som allting? Nej, jag får väl använda traps. Granater får jag med använda. Nice. Okej, okay, många skriver att jag får använda trap. Jag lyssnar på streamen. Nu kör vi mot första killen med gråa vapen. Ja, där har vi första killen. Han har lite mer sånt. Nej, han har så mycket bra grejer som jag vill ha. Egentligen. Där har vi kill nummer två. Easy. Only grey weapons. Vet ni vad det, ni vet vad detta innebär, va? Det här, denna inventorin som jag har just nu är den bästa inventorin jag kan ha. Kan ni tänka på någonting som jag kan byta ut till något bättre? Jag kan inte vinna detta, eller? Jag kan inte vinna första gamet. Det är inte bra om jag vinner direkt. Eller andra gamet. Då blir det ju inte ens ett YouTube-klipp. Eller jag behöver förlora faktiskt.
Vilka tror att jag kommer vinna detta med gråa vapen? Kommer jag vinna eller kommer jag förlora? Ja eller nej? Ja för vinna, nej för att förlora. Nej. Nej. Alltså, på riktigt. 32 HP. Jag sprang hela den vägen för att dö. Okej, vad är detta? En pippifågel på toppen och en bamboo glider. Vilken färg har glidern? Lila, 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 blå, lila, lila, lila. Okej, lila, flest lila. Då kör vi, lila vapen. Åh, nej. Nej, nej. Åh, nej, vad ska hitta lila? Seriöst. Åh, no. Seriöst. En lama. Helvete då. Nej. Åh, fan med. Det är blå. Är ni säkra att den inte var blå? Var den inte blå? Uppgradera vapen. Får jag uppgradera vapen? Ja, det kan jag göra. Det får jag väl. Ja, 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 ja. Okej. Uppgradera vapen får jag. Då ska jag göra det. Ja, där har vi den. Let's go. 250. Nice. Easy. Easy, nu kör vi. Det blev en lila glider och då var det någon där ute som skrev uppgradera vapnet. Den som skrev att jag skulle uppgradera vapnet är värd en guldstjärna. Och där har vi första killen. Ja, kom då. Oh shit. Oh, oh. Ja. Nice. Easy. Där har vi killen. Oh! Där har vi det. Vi behöver ingen grön AR. Vi behöver inte uppgradera någonting. För vi har jäklar i en scar. Vi har en... Nej, vad heter det? Vi har en AUG, mina vänner. Vi har det bästa vapnet på spelet. Folk här borta. Let's go. Ingen kommer ihåg med oss. Taggad 35. Oh. God damn it. Så är jag första. Där har vi andra här uppe. Nej, jag satte den fel. Oh shit, det här är en builder. Det här är en builder. Det här är en builder. Jag är lite rädd. Oh man. Don't come here. Ja, precis. Vem har high ground nu då? Lille Pelle. Vem har high ground nu? Who's the bitch now? Vi måste dra fan med zonen. Jag har 3 medkits. Han behöver agera. Han behöver göra något. Precis, du behöver gå nu, kompis. Så ja, ha det gött, my man. Ha det gött. Men på riktigt, vem skjuter nu? Tomba, vad är du? Ha? Vad är du, din lilla mes? Nej. Easy, easy. Alltså jag är lite rädd för han bakom mig. Åh, varför tog jag inte en P90? Nej, där låg ju en... Där låg ju en P90. What? Nej, vi kommer dö. Vi kommer dö. Jag kommer dö. Nej, jag kommer dö. Nej, jag dör. Varför går du? Fan, din dumma jävel. Här kommer vi med dö. Åh, vad dum han är alltså. Hur kan inte han här dö? Hur kan inte han här dö, streamen? Åh, vad bullshit. Okej. Okay. En plåtbit med massa spray på. Vilken färg är denna glidern? Blå glider. Okej. Okay. Hur ska jag hitta en blå glider?
Eller hur ska jag hitta blåa grejer? Det hittar man ju typ aldrig. Åh nej. Nej, varför är du här? Nej, jag kommer dö direkt. Jag dör direkt. Jag behöver hitta något blått. Snälla! Åh! Men alltså, avlid. Gå upp i min trap då, sopa. Ja. Oh. Thank God. Vad har han? Han har en till sån. Okej. Okay. Där är han andra. Gå han mig. Han har RPG. Okej, vi smyger förbi han här. Ja, men kom igen. Fan, jag vill ha en pump så kan jag ta han. Oh, där har vi den. Där har vi den blåa pumpen. Nu har jag det bästa jag kan ha. Förutom jag behöver en blå AR. Sen har jag det bästa jag kan ha. Och nu ska jag gå och ta den här. Som en easy. Det här kommer bli väldigt easy. Vi gör så länge. Där har vi en blå AR med. Han så lätt det är ibland alltså. Ja, två hits på han. Han behöver medda. Ja då! Anbu Kitsune. Well played, my friend. Well played. Här har vi en. Kill nummer. Wow. Kill nummer 3. Trettio i huvudet. Är det så ni behandlar oss pumpanvändare? Tycker du att vi har förtjänat detta? Ha. Så ja! Anonymous. Äntligen, kill nummer 3. Det är nu de riktiga svetsen är. Frågan är om alla svets låter mig ta denna platsen här uppe. Ja. Ja, där inne har vi en. Han är så lasrad. Han är så låg, den här killen. Där inne är han, okej. Okay. 27 med en pump. Okej. Tog den pumpen verkligen 27? En mot en. Ja, jag klarar min utmaning. Han är där borta. Snälla, ge mig zonen. Snälla, jag är inte sugen på att simma till honom. Skoja med mig. Alltså, vem fan bygger så här? Seriöst. Oh my god. Det här är en kille med mycket. Oh my god alltså. Vad har jag gjort för att tjäna detta? Vad man gör nu? Om man är riktigt smart så gör man så här. Oh! God! Men för fan! Nej. Åh nej. Ja men alltså på riktigt! Jag kommer förlora detta med!
nej. Åh nej. Åh nej. Åh! Jesus! Jag är så död! Jag kommer inte upp! Alltså det är inte skönt! Alltså på riktigt! Åh nej. Nej, alltså kolla! Vad är det för när jag möter? Alltså kolla, det är sådana här jag möter i min lobby. Kom igen! Jag är content creator, är inte något proffs. Varför är det sådana här jag möter? Ah, jag får fan... Ah, jag blir så arg att jag möter sådana här. Seriöst! Fast i vattnet, som en jävla fisk. Vad är detta för färg? Färg på glidern, den är vit med orangea grejer på. Lite svart med grön. Okej, många skriver grön, vi kör på grön. Där är vi Gucci. Där har vi, ja. Två. We are good to go. Har vi första killen. Han var inte så bra. Easy peasy lemon squeezy. Jag är sugen. Okej. Varför kommer du där, din jävla stormtrooper? Fan! Precis när jag ska döda den andra. Nej, vi säger så här. YouTube. Det går inte att vinna när glidern bestämmer färgen på vapnet. Det går inte. Jag är ledsen. Nu avslutar jag denna utmaningen för att det går inte. It's not working.